tjejer, snälla. Alla är i rätt position. Hurra! Abrakadabra, hokus pokus. Ge plats för talangen, flickor. Nala, träng dig inte nu. Det är Dottis tur. Det är inget problem. Nej, det gör ingenting. Låt tävlingen börja! Men först ska jag presentera vår renommerade jury. Den alltid så trevliga Katie! Den beslutsamma Fancy. Och Lady? Alltid halvsovande. Kan vi få in vår första tävlande? Det är jag. Nej, det är Dottis tur. Det är okej. Låt Nala börja. Gå in. Du kan börja om du vill. Nej, nej! Jag börjar! Nej, ja! Tyvärr, tjejer. Det är dags för alla att få se min talang. Nej, men hörru! Du kommer tillbaks! Det är inte din tur! Lyssna nu. Ni har aldrig hört något sånt här förut. Wow! Någonsin! Sånt förut. Vänta, jag hade en låt till. Nästa! Din tur. Tack, Dotti. Hon kommer tillbaks. Showen måste fortsätta! Får vi in nästa talang? Conny, näst på tur är... Tada! Det här var extremt spännande! Det bränns! Jag brinner! Vatten! Kryddiga kakor! Den här scenshowen innehåller visst allt möjligt. Nu ska jag spela. Får vi in nästa? Det vi behöver nu är magi. Abrakadabra. Nu kommer bollen att försvinna. Abrakadabra. Nu kommer Lea tillbaks. Jag har läget under kontroll. Den ska försvinna. Och bollen har försvunnit! Äntligen! Och nu till de sista! Cupcakes med jordgubbar! Snälla, snälla, gå bort från scenen! Det här är beundransvärt! De bara fortsätter! Vet ni vad? Jag ger upp! Är det några fler tävlande kvar? Okej, om vi inte har fler tävlande, går priset till... I know that we'll be friends forever. Come, take my hand through the stormy weather. Wherever you go, bravo! Bravo! Och såna här stunder gör mig alltid så känslosam.